Tjena tjena, TV-kväll är tillbaka. Det är ju 21 AM och detta är TV-kväll lite on tour faktiskt. Om vi svänger på kameran ser vi fotograf Oskar Dahl som elegant styr vår Skoda. Vi kör förstås Skoda eftersom vi är i Tjeckien. Det är det som gäller. Alla kör Skoda i Tjeckien. Och vi är på väg från Brno till Olomouc. Där har man slösat lite på pokalerna. Och det är också Olomouc som Sverige ska spela mot Italien om några timmar på Stigma Olomouc heter det, eller Sigma Olomouc hemmaarena, som är lite speciell för på ena sidan så är det en läktare som ser ut som bara lägenheter med balkonger som man sitter på, och på den här kortsidan så är det en extremt brant läktare och strålkastarna ser ut som stora fläktar som sitter på, så det är väldigt, väldigt speciellt, så som stora fönar som sitter på stolpen, med en supergräsmatta. Och längst bak i bilen, där sitter han. Ser ni honom, Sundberg? Han får sitta bak. Det är så det fungerar helt enkelt. Och Sundberg har ju idag knäckt, på en liten stund sedan knäckte han den svenska startelvan mot Italien, som är väldigt, väldigt intressant. Och alla har blivit lurade. På den sista träningen så spelade nämligen, som var helt öppen, nämligen inte Josef Baff och högerback. Han kommer att starta som högerback. Precis som han gjorde mot Frankrike i bortamatchen där. Josef Baff också. Och ja, rätt så många har nog förväntat sig Robin Quaison som startspelare. Han startade mot Danmark i genrepet. Där kom Sam Larsson in och gjorde det väldigt bra. Och Sam Larsson startar istället för Robin Quaison på den ena kanten i en svensk startelva. Som ser väldigt intressant ut mot ett lag som Italien som är väldigt bra. Annars så kan vi meddela att allting är relativt lugnt och ni som gärna vill veta. Ja, det var ju Sundberg som avslöjade, det sa jag ju. Jag sa att du knäckte startelvan. Ja, väldigt viktigt. Det är viktigt för reportrar så på fältet. Har varit i alla år att man berättar vem det är som avslöjar och när man avslöjar. Jag tror inte ni tittar och lyssnar och läser bryr så mycket om det. Men för reportern är det väldigt viktigt vem det är. Och det är klart att Sundberg ska ha cred för att han fixade fram startelvan. Som U21-landslaget inte släpper sina startelvor, som A-landslaget brukar göra några timmar innan, utan det har varit hemligt fram tills det att Sundberg lyckades lösa knuten. Som sagt, vi har varit ganska lugnt i vår trupp. Den stora grejen har ju varit, som ni själva har sett och läst, att jag fick en tops bomullsgrej som fastnade i. Det kan bli stora rubriker av sånt, Dahl. Ja, jag var lite fjollig så ändå. Ja, jag har inga problem så med min manlighet i övrigt. Men det var en toppsgrej som opererades ut i en smärtsam och väldigt komplicerad operation av landslagsläkaren. Men nu är jag redo. Och vi är redo för match. På väg på de tjeckiska motorvägarna som inte är... Nej, då, men det är ju ingen lek. Nej, det är inte crème eller crème. Men då ska ni tänka på en kille, en svensk kille som var här. Och som en av mina nya idoler. Som var här i dessa trakterna. På 1640-talet, en grym härförare vid namn Lennart Torstensson som var här och röjde i två stycken omgångar och på den tiden Sverige roffade åt sig så mycket de kunde av land och riken. Och han var här i Brno bland annat och körde stenhårt. Vann rätt tungt ena gången och förlorade, eller var på väg mot en förlust ska vi säga den andra gången. Då han beslutade Lennart att nej, han tog ett väldigt smart beslut. Vi vände. Och så gick de till Danmark. Till Köpenhamn och krigade lite där. Det är ändå rätt tungt. Han gnällde fan inte på några dåliga motorvägar. Han tog till matte i skolan. Det gjorde han, ja. Han gick tillbaka. Det har så tagit flera månader. Det var inget gnäll på den tiden. Inga bortsomna killar på den tiden. Vi hoppas att vi får se lite...